Nice pump. Färjestad får en chans, och en gratis chans. Oj, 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 vad han kunde åka igenom där. Thomas Rodin var väl som kom utifrån kanten. Det var ett passivt Södertälje-försvar som bara stod och tittade på när Thomas Rodin mer eller mindre åkte slalom genom försvaret och blev ensam med målvakten Bjurling. Okej, ser det här reprisen själva. Urankar, det ser Södertälje-spelarna står och tittar och så gör man en dragning och så går mot ena hållet och så blir det öppet för Thomas Rodin. Reducering alltså för Färjestad, 1-2 efter 12-23. Thomas Rodin målskytt. Över ligåren, han hade helt öppet och skulle nästan bara kunna lagt in pucken, men skjuter pucken över. Thomas Rodin igen. Så laddar han och där sitter den. Thomas Rodin 6-3 efter 17-01. Ja, det är tungt det där när man har två man sitter på utvisningsbänken. Och när Färjestad laddar upp med sina skarpskyttar här då. 6-3. 3 måls skillnad. Vi har knappt 3 minuter kvar att spela. Och nu ska Färjestad spela 5-4 i 50 sekunder. Jörgen Jönsson fick en pinne med där, en assist.